och ska vi göra källarmässa sallad så behöver vi naturligtvis salladsblad. I det här fallet så har vi krispsallad. Man kan ta lite blandsallad eller så kan man ta på sin favoritsallad. Men idag har vi krispsallad. Vi har Uffes specialsås och den är gjord på parmesanost och lite granna utav innehållet i hummerhuvudet. Vi har nötter, pinjenötter och pistagenötter och sen så är det lite gula russin också då för att vi ska få lite sötma i det. Vi har väldigt god parmesanost reggiano, åldrad i 36 månader. Knaperstekt bacon och så har vi svensk nykokt hummer. Och så några kvistar med dill till detta såklart. Källarmässa sallad och ni förstår ju då varför den är så populär och varför den är så otroligt god.